allihopa! Välkomna till dagens kökets middag. Nu ska jag laga en piadina. Piadina är ett italienskt bröd bakat med olivolja och den påminner lite om ett tortillabröd. Jag kommer fylla min piadina med buffelmozzarella, jag har härliga tomater, basilika, soltorkad tomatkräm och kapris. Lite som en pizza nästan. Så självklart kommer jag servera en pizzasallad till det här. En liten twist på den dock. Jag kommer ha chili flakes och citron i min. Den kommer bli otroligt god. Jag börjar med att skiva upp spetskålen. Tunt skivad spetskål som jag kommer smaksätta med torkad oregano, chili flakes, citron, olivolja och salt. Och jag kommer liksom massera kålen så att den verkligen får smak av de här härliga kryddorna. Sen kommer bara kålen få stå och den är klar. Och då sätter jag igång med piadinan. Salladen är klar och den mår bara bra av att stå och liksom dra åt sig smakerna lite. Jag håller på att skiva upp buffelmozzarella. Jag skivar den ganska tunt för piadina, den ska inte vara i stekpannan allt för länge och jag vill liksom att osten ska hinna smälta och bli lite varm. När buffelmozzarellan är skivad så kommer jag torka den med lite hushållspapper för att jag inte vill att själva piadinan ska bli så blöt när man tillagar den. Jag skivar upp tomater och så kommer jag också smaksätta med kapris, basilik och soltorkad tomatkräm. Den bidrar med massa umami och väldigt, väldigt härlig smak. Hittar du inte den så går det lika bra med vanlig pesto. Tillagar piadinan i själva stekpannan och så lägger jag fyllningen på en sida. För sen ska jag liksom vända över andra biten, trycka till den innan servering. Och piadinan den ska steka i ungefär 2-4 minuter. Piadina, det är faktiskt klassisk italiensk street food. Det finns på kaféer, det finns på torg, bensinstationer, you name it. Och man förstår varför, för det är väldigt enkelt och väldigt gott. Maten är klar. Härlig piadina som funkar till frukost, lunch och middag tycker i alla fall jag. Receptet finns på köket.se. Ha en fantastisk dag. Hej då!